först ut. En tjej som redan har vunnit TP Gardell Open och har chans att bli den första i historien att någonsin vinna 2 TP Open-rad. Marta Matula! Hon har kanske turneringens bästa forehand. Hon är född 2004, spelar för Salk. Tilda Strömqvist! Ja, det är rysningar här i TP Gardell Open i RQT. Väntar en damfinal mellan Tilde Strömqvist i bild och Marta Matula från Grekland. 10 000 kronor ska delas ut till en segrarinna. Det ska skrivas ny svensk tennishistoria. Finns här vi en bowling där inne, Patrik? Visst är det? Ja, en promenad finns det. Ja, jag undrar om inte den kommer vara bättre än Rebecca Petersson. Så får den, Patrik. Det är mer fritt än tidigare. Spela i match natt mot måndag. 0-0 svensk tid. Kommer den igen. Bollen. Oj. Nej, han bränner den. Ha. Wow, Patrik. Ja, det kommer stopphåll till. Oj, oj, vad den är effektiv. Och en breakar med den. Oj, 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 vilken boll. Oj, oj, oj. Ja, du, det är bara fint. Kotta, vad säger du om kvaliteten här på finalen? Det är en grym kvalitet. Bra tryck i slagen här också. Det bara smäller hela tiden. Man bara njuter. Och kvaliteten på musiken från DJ Emil. Tycker du om den? Ja, men det har varit fint också. Bra stämning, säger du. Vi släpper dig här så får du fortsätta njuta av den magiska tennis som spelas här i RQT. Topp tennis och tunga forehands. Det gillar vi. Lämnar vi till Patrik här. Stort tack, Kotta. Tack själv. Ja, jag vet, snabbt byte Patrik tillbaka. Bra intervju där med Kotta. Ja, verkligen. Fantastisk. Oj, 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 vilken tennis vi får se nu här.
Ja, vad fint hon slog den här backhanden och plockar här med första setet med 4-2. Favoriten, Marta Matula. Ja, det kommer den igen. Oj, oj, oj. Riktigt fint. Är det koffein eller? Ja, det är koffein alltså. Klart det är koffein. Oj! Oj, oj, oj. Vilket spel här nu. Jag ser gärna fram till nät. Snackade med henne om det igår. Försöker göra det mer och mer. Ja, ser vi den touchar nätet där, Patrik, från den fantastiska kameravinkeln. Mm. Netcam. Oj, oj, oj. Patrik, den får han den. Ja, den är inte att leka med. Det där kan vara tävlingens hårdaste forehand. Otrolig. Bästa möjliga respons där efter första setförlusten. Oj, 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 vilken passering. Hälsar vem då? Hälsar Renberg. Oj, oj, oj. I det läget slå en sån backhand. Patrik, närmar vi oss 12-slaget. Vi har oerhört bra tennis. Ja, verkligen. Njuta av. Spelar så bra. Hela den backhanden. På slagen där. En vinkel till där. Kolla. Oj, oj, oj. Marta Matula. Vilket spel nu. Som hon spelar. Som det smäller. Det är fake news. Ja, Isabel Petri Beer, en lovande spelare från Växjö i ett bark. Det var du som startade trenden med andra ord. Itbark har inte sett någon annan göra det, säger han. Simon Itbark som fortfarande inte har förlorat. Han har spelat i två olika skor. Så Itbarek Show fortsätter. Ja, Itbarek, många fans. Jag håller sig inte igen här direkt. En boll. Ja, fantastiskt.
vilket spel och vilket vrål från Tille Strömqvist. I ett 40 lika läge med avgörande boll och spela så här. Ja, det är matchens boll utan tvekan. Kommer ihåg, hon är 16 år bara. 0-4. Oj, vad hon styr med fåren eller Tilda. Oj, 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 vad hon spelar. Stoppbollen. Ja. Ja. Klara i 0-3 va? 0-2. Ja, där har slut. Vi det. Tilde Strömqvist. Wow. Vinner TP Gardella Open RQT i Väsby. Det fantastiskt spel. 2-4-4-1-4-2 mot Marta Matula. Yngsta segraren någonsin, Patrik, i TP Opens historia. Ja, fantastiskt. Född 2004 och har ett sånt här stort spel i sig redan. Ja, det är bara att gratulera Tilde Strömqvist från Salk. Vi är historisk. Här är TP Gardella Open RQT.